Jag heter Mattias Pettersson och jag blev revisångare för cirka 10 år sedan. Och knog är det mer än bara hobby för mig. Med allt från radio, festivaler, lokala scener, föreningsliv, krogar till att uppträda i riksdagen med Bellmans epistlar och sånger inför ministrar. Visan blev för mig en möjlighet att stärka mitt egentliga dåliga självförtroende. Och samtidigt hitta en plats i livet. Jag tror att alla innerst inne vill betyda något, men oftast inte hur man gör för att våga. Nu har åren gått och jag har skapat mig en liten karriär som visångare. Och jag har funnit min drivkraft och tycker det fortfarande är otroligt roligt och berikande. Jag valde att göra den här dokumentärfilmen för att få se vad drivkraften är hos andra visångare och vad visans betydelse är för andra. Jag hoppas att nya visångare kan inspireras av den här dokumentärfilmen. Att inspirera till att sjunga de gamla visorna som de gamla mästarna gjort. Som Bellman och Cornelis och Dan Andersson. Så att de inte glöms bort. Men framför allt att ta del av vårt visarv. I alla fall via några av våra visångare vi har i Stockholmstrakten med omnejd. Om de stora mästarna glöms bort kommer hjulet att behöva uppfinnas på nytt. Och då lär det nog bli fyrkantigt. Allt för formens skull.